Dörrarna stängs. Våning 4. Fourth floor. Dörrarna stängs. Våning 2. Second floor. Dörrarna stängs. Gatplan. Ground floor. Dörrarna stängs. Samma övning 4 gånger. Dörrarna stängs. Ni gör det. Vi ska till Hemköp. Då är det tre gånger. Precis. Ja. Fast neråt eller? Ja, neråt. Ja. Minus 2. That's right. Minus 2. Minus 2. Dörrarna stängs. Minus 4. Minus 4. Dörrarna stängs. Mäster Samuelsgatan. Dörrarna stängs. Våning 4. Fourth floor. Dörrarna stängs. Mäster Samuelsgatan.